ettan vänster fil. Ja, ettan vänster fil. Och så ettan till sexte. Kliv. Kliv. På. Är du rent rädd, då ska du ju inte köra. Gud, du får inte filma. Han lånar jävligt. Du, Anton, filma en gång till jag inte säger att jag är rädd. Ja. Vi tar King Club jävligt då. Du kör jävligt bra, måste jag säga. Riktigt. Nu är det U-sväng. Gör det du säger. Kör långt tills tunneln så vi får höra lite växlingar. Och så bromsa ner. Och så kliv. Oj. Förlåt! Så! Två! Du håller ju inte full gas. Ja, men det gör ingenting. Vi byter växellåda här över dit, jag måste säga. Ja, det gör vi. Jag har en i bagaget.